älskad tågresenär, Oskar Gullesi. Jag såg ju för sig på vägen upp, för den var liksom, hade kommit en bit efter jag lämnat Uppsala då. Så jag upplevde sådana i en slags stadig vårkänsla. Alltså, det var alldeles vitt på marken, tjockt med snö va. Men du vet att det passerade ju tidigare på söder. Det brukade ju regelmässigt vara lite sådär snö. Och det kommer ju in speciella, så att säga, luftströmmar med snö här uppe. Det är inte orimligt, det är inte ovanligt skulle jag säga. När det är riktig vinter och bedrövligt väder så brukar det nästan till vara hopplöst att ta sig just förbi mellan upp, alltså runt 10. Va? Där brukar vi bygga på rejält med snö. Va? Jag vet inte vad de kallar för snökanon, tror jag de kallar det. Och det verkar vara en liten lätt snökanonsalva där när vi gick också förbi 10. Sen när vi kom hit upp till Gävle så var det ju snö också. Det är ju indramatiskt med att det liksom snöar lite lätt och regnigt och blött och så. Va? Men man, mentalt liksom, så har jag ställt in mig på att det är vår. Va? Jag menar, det är liksom... Sen är det inte så här himla mycket till hår, men det är ju liksom, det är torrt på marken. Hundarna när de är ute och kommer hem och så är de ju torra. Kanske är huvudet dammiga, men inte blöta som de har varit under hela vintern. Det är liksom, nu har vi ju kommit in i vårläge då. Man har ju sopat, vad heter det, trottoarer och gator och sånt där från sand och så. Va? Så kommer man upp hit till vintern. Nu vet jag ju också, om man tittar på väderleksrapporten och så där, att det är rejält med snö i norr. Jag menar, det är något som har haft väldigt mycket problem i snön. Långt norr upp då. Så att det, mentalt var jag liksom lite grann förberedd för det. Men inte känslomässigt. Så är det. Men nu är vi i alla fall här i Gävle då. Och vi har väl ungefär en halvtimme på oss då. Att vänta på nästa torsdag. Då måste vi gå ut här då. Och ja. Vi måste gå ut här då i vad heter det? I rusket va. Det är problemet just med Gävle va. Då, att man... Det som är problemet med Gävle är ju då att man måste liksom vänta på tåget utan hus. Va? Och själva sommardagar är det faktiskt riktigt mysigt att stå där och vänta på perrong. Jag vet inte vad det är för nummer, 5-6 eller något sånt där. Men dagens som idag, va? Det gör man ju inte gärna det. Va? Uppsala är bra för att man finns värmekurer. Alltså, man kan, och det är helt varmt. Det finns i Linköping också. Där kan man sitta även om det är kallt och vinter då, och tycka livet är uthärdigt. Va? Men här måste man stå i blåsten och regnet och ja, det finns ju regnskydd för sig, men det brukar ju inte funka när det blåser. Så det är väl ingen höjd där. Det är bättre så att vi ska åka norrut. Det är som någon sak som i Katrineholm, eller så, på alla flesta stationer. Det finns ju ett spår som är anslutet till själva stationen. Men det går ju åt ena hållet eller andra hållet. Då. I det här fallet så går det stationen, går det spåret åt andra hållet. Och ena hållet som jag ska åka nu, det får jag gå ut och göra utgångs då. Så är det. Det är inte mycket man kan göra åt det. Va? Det är bara för att byta ihop. Så tyvärr hade jag med mig en extra tröja. Så jag hade blått på mig förut. Va? Det finns där då. Men jag hade med mig min extra varmtröja. Den tror jag inte har med mig. Va? Det här är med i min rullvagn här då. Va? Jag tror inte jag med mig långkallningarna. Jag åker inte direkt efter, men det tror jag inte jag. Så att man är lite grann förberedd på det och andra. Så att, det är allting ihop. Va? Kerstin doftar. Jag har ju... Subway bredvid, det luktar alltid Subway. De har en speciell krydda på något sätt på sin mat eller på sitt bröd. Det luktar Subway. Det finns liksom en speciell look i sak. Vi kanske kommer ihåg när vi ute och reste med den här killen som var blind, Johan tror jag. Vi kommer åka dit upp till Gävle och han kände direkt att det var Subway i närheten. Först tyckte jag det var lite märkligt i sig, va? Men nu börjar jag ju förstå att det luktar minst sagt rejält med Subway då. Det är gott. Så nu är jag lite småhungrig. Jag tänkte på vägen tillbaka nu skulle äta rejält då. Och inte bara slaska sig upp på vägen hit upp. Utan vi ser vad det blir för mat då. Va? Kanske vi kan testa någonting som jag inte ätit förut. Va? Vad vet jag. Om vi har tur så kan vi göra det. Om det finns någonting som jag inte ätit. Om det finns plats att göra det också. Och filma framförallt. Då. Det är det som kan vara det. Men så kvar, vi väntar väl här på Gävle station. Och på att vi ska åka tillbaka med snabbt. Jag väl... bokat en plats. Ja, det har jag också. Det gjorde jag. Hit upp hade jag inte bokat plats, men det gick ju bra ändå. Personalen känner igen mig, så är det. Men har man åkt mycket så blir det så. Thank you.
sändningar och gubbar. Jag sitter på tåget idag. Det blir tyvärr inga bilder på. Jag blir lite bilder från Gävle i vinterväglag, om man kallar det vinterväder. Jag tänkte filma lite mer, men så tog batteriet i telefonen slut. Det är väl inget problem med det. Jag har ju en sån där laddare då, powerbank, en saftig sådan. Men då kom jag på att jag hade ju kört slut den igår kväll, så jag hade glömt att ladda. Så jag var nere på noll, alltså precis så. Det var inte en milliampere sekund i den, alltså bara konstaterade det var illa. Men jag har ju laddare med mig, bara sån här nätladdare, så det var inget problem. Det var en stor station med en liten nätladdare, och så det inte var något problem. Men det finns ju inte ett eluttag på Gävle central. Jag inte kunde hitta någonting, och jag såg massa eluttag, men de var jämpluggade. Men det är ju, tycker jag, lite besvärligt, va? Så att jag kunde liksom inte filma mera. Jag bara tänkte, det var ju fina bilder, det var ju fint. Det var dåligt väder, men det är rätt bra fotoväder då där i, när det snöar och så är lite allmänt muligt. Så det blir bra bilder, men det fick jag ju innan batteriet och slupen. Ja, mer hade jag velat ta, och sen hade jag inte filma tåget heller, som vi åker under X i SJ 3000 mot Stockholm då. Så då kom ombord och så har jag ingen kräm i batteri i telefonen heller. Jag visste ju inte var jag skulle sitta någonstans. Så jag gick och hittade en ledig plats och där satt jag mig. Sen laddade jag telefonen. Och faktiskt det var där jag skulle sitta också. Men det var kanske så att jag hade någon slags minnesbild långt, långt bak där. Och där i gammelhuvudet då, va? Att jag skulle ha just den här platsen. Så det kanske inte var bara enbart slump att jag hamnade rätt. Nu sitter jag inte ensam här. Jag har en charmian idag vid sidan om här, så jag ska inte filma henne. Det är inte bättre att bli filmad. Jag tänkte faktiskt filma lite matätande så här, men det är svårt, allt svårare och svårare på de här tågen nu, för att det är så mycket folk som åker. Man vill ju inte sitta och filma med folk som både hör och ser vad man gör, framförallt komma med på bil. Det är lite krävligt, så det blev inte så mycket av detta, utan det får bli ett annat sammanhang när vi åker tåg. Och utan att försöka åka något av de här speciella varmmatstågen då, mitt på dagen då. Och försöka filma lite grann med olika dagens rätt och varmrätt och så vidare. Jag hade lite ont här också, för att jag hade ställt en kaffekopp på mitt bord här, och så plötsligt så girade tåget. Och det berodde på att den gick över någon växel eller någonting, jag vet inte. Men kaffet får ner på golvet här. Stod en annan dam här bredvid också, men hon lyckades undvika kaffet. Vilket blev som det bara blött på golvet då. Men jag får väl skylla på att det är SJ som ledde Trafikverket. Det får ni välja vilket som orsak till att tåget gjorde en törn och min kaffekopp gick i backen, så att säga. Det är bara att skaffa nytt kaffe i världen, så är det väl inte. Mattan är ju lika EU-kaffefärg från början. Men tillbaka till detta med att det inte finns eluttag på stationerna. Det finns en tanke bakom det då, hur konstigt det kan låta. Och det är att de här eluttagen brukar missbrukas då, åt olika skäl. Jag vill inte gå in på hur de missbrukas, jag vill inte tipsa om hur man kan missbruka sådana. Men det är så, och jag nu så känns det nödsakad att så plugga igen dem då. Och det är ju lite grann på något sätt kontraproduktivt, skulle jag påstå, ur ett visst perspektiv. Att kommer de på en i loungen på SJ, eller går man på en flygplats, så dräller det eluttag. Man kan säga att det finns eluttag överallt, därför att alla vill ladda sina telefoner och sina mobiler. Och det gäller ju också vi som reser med tåg, som har mobilappar och sånt, va? Mobiler. Och att komma till en station där inte eluttaget finns, det finns inte möjlighet att ladda en telefon. Va? Det är lite grann fast om toaletterna inte funkar, eller om det är något rimligtvis i värre. Så det är egentligen jag skulle kanske vända mig till järnvisen nu, om ni tittar på det här. Va? Och kan det, ja, det gör de kanske inte. Men fundera på det här, är det här trots allt behändigt att man inte har eluttag på stationerna? Jag har varit i kontakt med dem tidigare, så att jag förstår deras problematik, va? Och är ödmjuk och just inför problematiken att de här eluttagen har missbrukats. Men samtidigt är det ju så att det är en del av upplevelsen. Och i och med att nu SJ allt mer går över till att från pappersbiljetter till mobilbiljetter, och man, via mobilerna kan man få alla de nödvändiga servicetjänster och informationstjänster man behöver. Så känns det nästan som ett lite grann som ett slag i ansiktet, man inte kan ladda mobilerna på stationerna, på järnvägsstationerna.
på Stockholms central och på en del andra större stationer finns speciella laddningsskåp där man kan betala för laddningen. De flesta är ju vana vid att helt enkelt bara hitta ett eluttag och stoppa in laddaren där och sedan kunna ladda telefonen utifrån några stora energimängder. Det är ju inte en kostnad i sig, utan det är även så att man vill kunna ladda T-mobil. Det är mycket folk på tåget. Det är, kan inte jag filma det för att det sitter folk överallt och vi inte filmar folk. Och det märkligt nog ser det faktiskt nästan mer packat i första klass än i andra klass. Mina favoritplatser i andra klass var tyvärr upptagna då utav folk som hade bokat eller kanske upptäckt att det är så himla behändigt. Den kunde jag inte använda mig utav då. Men så nu sitter jag i första klass och vi ser tillgång till kaffe så jag kan spela ut. Och chokladkulor förresten. Jag har inga beslutat nu. Nu har man övergått till chokladkulor. Och från Lindor tror jag. Jag har inte ätit någon än, men de är säkert väldigt goda. Men de är säkert helt onyttiga vad det gäller kalorier. I alla fall jag har inte någon kaloribrist. Men det var andra senast. Det var inte speciellt mycket bättre med de här kokosbeströdda chokladgrejerna som fanns där tidigare. Det var lika illa med dem. Jag kunde inte filma, man kan inte filma och äta mat här, så jag tänkte jag skulle passa på att göra ett besök på Burger King sen när vi kommer tillbaka in till Stockholm. Och ta en språk sedan vi är i en hamburgare när vi åker hem. Givet detta är möjligt då. Annars är en trevlig restopp och träffar väldigt mycket trevlig person. Ja, fantastiskt trevlig person på tågen här tycker jag. De är liksom aldrig några problem, alltid glada miner och känner igen mig och sånt där. Det här är lite grann som, jag vet inte om ni känner igen den här serien som gick om en ölkrog eller ölställe i Boston som heter Cheers. Cheers, det betyder det på engelska. Svenska men. Det gick många säsonger när jag var ung och tittade på den också. Krogen i sig då som den var inspelad på finns ju faktiskt. Jag faktiskt besökt den också. I alla fall, det är sådana ställen där man liksom blir igenkänd. Och det tror jag det är, man kommer in dit så ja, alla känner alla och man blir igenkänd. Man blir uppmärksam då. Och lite grann så när man åker med tågen här också. Personalen känner igen den då. Och så byter man vänliga ord och läget och vidare. Det är faktiskt en speciell upplevelse som jag faktiskt sett stort värde på. Okej, okay. Nu ska vi tillbaka till våren i Stockholm. Det var ju fruktansvärt med... Inte fruktansvärt, men det var väl lite speciellt, lite oväntat att det var så mycket snö uppe i Gävle och på vägen dit upp. Men nu ska vi tillbaka till våren. Imorgon ska det bli 11 grader och halvklart, det vill säga hälften sol och hälften moln. Så det är säkert bland annat underbar drar man. Fast imorgon ska vi åka tåg. Kanske, det vill se vad som händer. Vi tar en dag i sänder och vi ska åka tillbaka till Stockholm. Janne Kajse, ortsordförande för SJ. Och SJ 3000 fullsatt på väg mot Stockholm. Så där ja, nu har vi framme i Stockholm här på spår nummer 5 blev det. Ja visst, vi startar på spår nummer 8. Nu är vi tillbaka på spår nummer 5. Och ja, det har varit en fin dag. Det blinkar så här i gult. Det beror på att det står en matvagn här bredvid och vill komma fram och fylla på mat eller tömma mat vad du gör. Nej, men det var alltså underbar resa. Det var skönt att snön är borta när vi kommer hit nu va. Jag måste säga det att även om det känns fortfarande som att det är lite halvvintrigt så känns det lite bättre utan snö va. Och ett problem med snön är att det liksom blir blöt och kallt och så rinner det ner i fötterna i skolan. Också. Inte fötterna, men skolan. Vi är tillbaka. Vi har haft en bra resa. Det var mycket folk på tåget. Vi har en väldigt trevlig personal så vi har liksom gått, haft tillfälle att prata lite stund också. Men det är inte man kan filma. Det blir lite bilder ändå va. Och, ja, jag tyckte på vägen hit ner så kollade jag på bilderna från Gävle. Det blir väldigt fina bilder va, tycker jag i alla fall. Vi ser när jag kommer hem till datorn och sånt. Va. Men jag tyckte det såg väldigt bra ut att titta på telefonen. Synd bara att det är slut va, men det blir lite ännu bra bilder. Men det ser ut så här. Janne Kajse, årskogolässe, tillbaka efter en dag på upp till Gävle va. Och ja, sådär. Inga speciella äventyr, men det var ju trevlig musik i Uppsala om inte annat va. Så var det. Så, ha det så bra. Ta hand om er och vi syns snart vid en annan storresta. Hej då!